speciella barn. Det var länge sedan, nu i dessa tider när vi inte får träffas. Jag har saknat er. Och jag hoppas att ni och era familjer har det riktigt bra. Att ni har hälsan, att ni är duktiga på att tvätta händerna och ta hand om varandra. Och nu ses vi inte så som vi brukar i kyrkan. Och då tänkte jag att jag ska försöka göra lite av det som vi gör tillsammans i kyrkan annars. Med söndagens evangelium för barn. Att vi kan pröva att göra så här istället. Så därför tänkte jag att vi helt enkelt gör så som vi gör i kyrkan. Och vi är ju en väldigt spännande tid i kyrkan. För nu närmar sig påsken med stormsteg. Och idag är det en alldeles speciell dag. Det är palmsöndagen. Och om ni skulle vara i kyrkan så skulle ni se våran präst har en alldeles speciell färg på sin vackra mässhake. Är det någon som kan gissa? Ja, det är rött. Jag har tagit med min röda duk för att visa. Ni ser här, vi befinner oss ju i fastetiden. Fasta, fasta, fasta. Det är violett, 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 violett. Här kommer lite Marie bebådelse och här är vi idag. Fastetiden. Palmsöndagen är idag. En jätteviktig dag. När Jesus red in i Jerusalem. Och det första vi brukar göra, det är att vi brukar gratulera vem det är som har fyllt år den här tiden. Nu har vi ingen barn här. Så jag tänkte helt enkelt kolla med snobben. Om han fyller år. Och det gör han tydligen. Han säger att han fyller år. Och då brukar vi tillsammans sjunga en fin sång. Och den går så här. Och då får snobben hjälpa till att tända ljus. För det får man göra när man har fyllt år. Och vi ska hjälpas åt lite. För det kan vara lite farligt med tändstickor. Så. Det är vårt Jesusljus. Och då ska vi naturligtvis ta fram vår fina Jesusfigur. Som ni känner igen. Här kommer den. Och då ska vi ta nästa sång här. Där var den. Du är hemliga vännen min. Vi helt enkelt ska idag tala om vad det var som hände när Jesus red in i Jerusalem och alla de händelser som hände under det som vi kallar för den stilla veckan. Och det finns här allting med här som, av det som hände. Och vi ska ta en lite, ska vi se om vi kan ta här, just det. Här kommer Jesus, jag tog en annan, en till Jesusfigur. Den här Jesus kan vara lite på sidan här, bredvid min Maria. Och här har jag tagit med en annan Jesus. Och han red in i Jerusalem på palmsöndagen på en åsna. Titta, det här får vara, vi får låtsas att det här är åsnan. Så här red han in. Och människorna blev så glada när de såg honom. Så de viftade med palmer och ropade Hosianna,
Välsignad vare han som kommer i Herrens namn. Hosianna. Och han red fram och de ropade en gång till: Hosianna. Välsignad vare han som kommer i Herrens namn. Och många hade samlats. Och de la ut sina mantlar framför Jesus. De ville att åsnan skulle rida fram på en fin väg av mjuka dukar, mjuka kläder. Och de ropade och viftade med palmerna. Jag undrar hur det var för Jesus att bli kallad för kung. Och jag undrar hur det var för åsnan att få bära Jesus. Jag undrar varför Jesus valde en åsna och inte en häst när han red in i Jerusalem som en kung. Och jag undrar hur det skulle vara att få tillhöra det riket där Jesus är kung. Jesus red in i Jerusalem och var där hela veckan. Och en av de första sakerna han gjorde var att komma till sin faders hus. Det var templet. Och där såg han att många lurades med pengar. Och han blev inte glad. Och han gjorde i ordning ett rep. Som han tog fram. Och bad att alla månglarna i templet skulle gå iväg. Han ville inte ha dem kvar i templet. Han sa att hans faders hus, templet, skulle vara ett bönens hus. Det skulle inte vara för sådana som luras med pengar. Dagarna gick och det blev skärtorsdag. Den dagen när Jesus skulle äta sin sista måltid. Och det första som hände var att han gjorde något som annars tjänare brukar göra. Han såg många som hade smutsiga fötter. Och på den tiden brukade slavarna hjälpa till med att tvätta fötterna rena. Men nu var det Jesus som tog en handduk runt sig. Och tog fram skål och vatten. Och ville tvätta fötterna. Och Petrus sa: inte kan väl du tvätta mina fötter, Herre? Men Jesus ville tvätta även Petrus fötter. Och han hällde vatten och torkade fötterna. Och på det sättet ville han visa att vi alla ska tjäna varandra på samma sätt som han har tjänat oss. Senare på kvällen när det var dags att äta tog Jesus fram bröd och han bröt brödet och tackade Gud och sa att det här brödet är min kropp som jag har givit till er. Och ni ska dela det brödet och ni ska få evigt liv. Och på samma sätt så tog han här vinet och sa: det här vinet är mitt blod och ni ska få det och ni ska få evigt liv och Guds förlåtelse. Och han sa också att ni ska göra det till minne av mig. Och det är ju det som vi firar varje gång vi firar mässan tillsammans. Den kvällen blev Jesus fängslad. Petrus var försiktig och ville följa efter och se vad som hänt med Jesus. Då kom någon fram till honom och sa: hallå, är inte du en av Jesu vänner? Nej, sa Petrus. Jag kände honom inte. Och ännu en gång fick han fråga: men du,
Du pratar ju som någon pratar där uppe i Galileen. Visst är du en av hans vänner? Nej, sa Petrus, det är jag inte. Och för tredje gången fick han frågan. Och för tredje gången förnekade han sin vänskap med Jesus. Och just då, goltuppen. Kuckeliku! Och Jesus, Petrus blev så ledsen. För han kom ihåg vad Jesus sagt. Att du kommer att förneka mig. Och tuppen kommer att gala när du har gjort det för tredje gången. Och Petrus var så ledsen. Och det blev en tung och ännu sorgligare och ännu svårare natt. För Jesus fick en törnekrona på sitt huvud. En helt annan krona än en guldkrona som de kungar har som vi kan se idag. Den fick han på sitt huvud. Han plågades och till slut så blev han korsfäst på korset. Allting för oss. Jag har till och med tagit med spikar för att vi ska komma ihåg hur sorglig den här natten var, den här dagen som var långfredagen. Jesus blev korsfäst för oss. Och det är det som vi kommer ihåg på långfredagen. Men på tredje dagen hände någonting. Några kvinnor gick iväg till graven där Jesus varit lagd. Och de hade med sig örter. Titta. Jag har med lite blomblad. Jag tänkte att det kunde vara som påskmorgonen, den glädje som var lite runt omkring här, de kvinnorna som kom till graven. Här. Och när de kom till graven så såg de att graven var tom. Att den som var begravd och dog, hade dött för oss, hade stått upp. De förstod att Jesus levde igen och igen hade uppstått. Det var en stor, stor glädje för dem. Och det är en stor glädje för oss som förändrar även vårt liv. För nu förstår vi att döden och ondskan inte kommer segra. Utan att det bara är kärleken och det goda och det som ger oss evigt liv som kommer att vara det som vinner överallt. För det är det som är Guds rike över alla tider. Och som alltid kommer vinna. Och som vi alltid kan ge allt vårt hopp till. I Fadern och Sonen och den helige Andes namn. Amen.